I del ett av den här fördjupningen så pratar vi om hur vi hamnade där vi är idag. Vi pratar om att trenden håller på att skifta från en väldigt liberal syn på sex, även utanför kyrkans väggar. Men det jag nu skulle vilja är att gå in i en fördjupning utifrån ett bibelstudie av första Korinthierbrevet kapitel 7. Och Romarbrevet brukar ofta lyftas fram som Paulus teologiska huvudbrev, alltså, och det är med rätta. Här finner vi huvuddragen i Paulus undervisning med fokus på nåd, på rättfärdighet. Han talar mycket om förhållandet mellan de judiska rötterna, Israels folk, och med de hedna kristna, hur vi ska få ihop detta i en enhet, om Abrahams löften, om vad de har att göra med oss, om hur Jesus är länken. Så att Romarbrevet är liksom Paulus teologiska huvudbrev. Första Korinthierbrevet skulle dock kunna ses som Paulus stora etikbrev. Alltså där han går in på det lite mer praktiska kristna livet. Där han bemöter livsstilsfrågor. Han går in på hur vi ska fira gudstjänst, hur vi ska fira nattvard. Han lyfter äktenskap, sex, sexuell omoral, samvetet och mycket annat. Alltså ett etiskt huvudbrev. Och den stora församlingen i Korint, de som i stor utsträckning bestod av hedna kristna, alltså icke-judar som hade kommit till tro på Jesus. Det verkar som att de fortfarande var väldigt präglade av den romerska och grekiska kontext där de befann sig. Och det verkar ha funnits en hel del etiska brister. Det var en härlig karismatik, det var en härlig tillväxt, det var en stor församling. Men det fanns gott om brister i etiken, alltså hur man levde ut sin kristna tro, hur man liksom levde i sina relationer och hur man firade gudstjänst. Så här då, så är det här Paulus bemötande på mycket av det som pågick. Och gång på gång så ser vi att Paulus, han liksom säger att på tal om det ni säger, så att det här kan nog ses som ett svarsbrev på frågor, problematik och kanske på vad Paulus har hört, fått rapporter om. Och här då så bemöter han mycket av det i det här brevet, första Korinthierbrevet. Och i då kapitel 7 så ägnas stort sett hela kapitlet åt att tala om sex och äktenskap. I kapitel 6 har han vänt sig till de liberala grupperingar som redan på den här tiden förespråkades fritt sex. Det var alltså inget som skedde först på 60-talet, utan sexuell lössläppthet, den har funnits genom alla tider. Han vändes till asketerna då, jag nämnde om asketism i förra delen, men asketerna som såg att efter att ha vänt sig till de liberala grupperingarna som då vill förespråka fritt sex, så vänder han sig nu i början av kapitel 7 till asketerna, de som ansåg att all sexualitet var syndig och skulle undvikas även inom äktenskapet. Så att redan här alltså så bemöter han det som tyvärr då fick fotfäste i kyrkan, som jag pratade om i förra delen. Vi ska läsa nu då ifrån första Korinthierbrevet kapitel 7. Och har du en bibel så kan du bara låta den ligga öppen på det här kapitlet, för det är det vi kommer att ägna oss åt nu resten. Vi läser från vers 1, det står så här: när det gäller det ni skrev, ser ni här han svarar på frågor. Så säger Paulus att det är visserligen bra för en man att inte röra en kvinna. Men för att undvika sexuella synder ska varje man ha sin hustru och varje hustru sin man. Paulus är inte som vissa tidiga kyrkofäder främmande för den sexuella driften. Och inte heller lyfter han fram ett aktivt sexliv som målet med vår tillvaro. Han säger, alltså han hela det här kapitlet så bekräftar han båda sidor. Både att du kan leva ett fullgott liv utan liksom att vara sexuellt aktiv, utan att vara gift. Men du kan också utan tvekan gifta dig och liksom leva sexuellt aktiv och låta sexet ha sin plats. Så han talar om den sexuella driften utan att blygas. Och när han då har sagt det här med och visat på att det kan vara gott att undvika, liksom det kan vara gott att helt enkelt inte röra en kvinna, det är det han säger. Så inser han också att för de allra flesta så brinner
den här lågan, den här passionen, begären, det brinner så starkt i oss. I de allra flesta människor så känner vi det här, vi längtar efter det. Det är någonting som drar i oss och kanske vi har fått liksom smak för. Då inser Paulus att då behöver det få sitt utlopp på rätt plats. Alltså uppmanar han den som känner det att helt enkelt gifta sig. I en överlåtelserelation, där har sexet sin plats. Alltså ska mannen ha sin hustru om varje hustru har sin man. Paulus är inte negativ till sex i allmänhet, men han visar att det både finns en plats där sex är tänkt att vara och en plats där det leder till synd, alltså att vi missar målet. Vi går miste om Guds ursprungstanke med det sexuella samlivet. Vi läser vidare ifrån vers 3. Och här då så fortsätter Paulus och säger så här: mannen ska ge sin hustru vad han är skyldig henne. På samma sätt hustrun sin man. Hustrun bestämmer inte över sin kropp, det gör mannen. På samma sätt bestämmer inte mannen över sin kropp, det gör hustrun. Håller inte ifrån varandra utom möjligen för en tid med båda samtycke för att kunna ägna er åt bönen. Kom sedan tillsammans igen så att Satan inte frestar er eftersom ni inte kan leva avhållsamt. Det vi ser här och det som jag vill koppla det här till, det är själva ursprungstanken med äktenskapet. Äktenskapet som jag nämnde om i min predikan om äktenskap är ett förbund. Det är inte ett kontrakt, det är inte en affärsuppgörelse, utan det går mycket djupare än så. Det är ett förbund där två jämlika parter ger sig till varandra in till döden. Så vad har det här med då att äktenskapet är ett förbund? Jo, det är att jag tror att sex är en förbundshandling. Alltså att det här är någonting som förnyar förbundet. I äktenskapet så är det så att när vi blir ett då, det står ju där att man ska lämna sin far och sin mor, hålla sig till sin hustru och de ska bli ett. Alltså det sexuella, att bli ett, det bekräftar, det förseglar förbundet. Men det vi också ser här och det jag tror att Paulus visar för oss, det är också att sex, det förnyar förbundet. Och sex är tänkt att vara den mest intima handling som är möjlig mellan två personer. Där väcks starka känslor och det blir enkelt att säga saker som jag älskar dig, eller säga förlåt, eller säga jag vill leva resten av livet med dig. Det är precis så det ska vara. Och här har sexet en viktig roll då i ett äktenskap. Att kunna förena de här parterna igen. För det är väldigt lätt. Alltså äktenskap, det är ingen dans på rosor. Det är en kamp. Men det är inte tänkt att bara vara en kamp. Det är tänkt att ha mycket glädje, mycket lust, mycket liksom passion i en överlåtelserelation. Och där så har sexet en viktig funktion. Som vi inte ska vara rädda att tala om eller liksom undvika. För tvärtom så riskerar mannen och hustrun alltid att glida ifrån varandra. Och där kan sex ett samtycke, där kan det vara någonting som förenar och för samman på nytt. Och därför så ska vi inte tro att det är så enkelt som att ett hälsosamt äktenskap bygger på ett fungerande sexliv. Men det tar oss en bra bit på vägen. Timothy Keller, som jag ofta citerar och som jag har stort förtroende för, en pastor ifrån New York. Han säger just så här, han säger att sex är en förnyelseakt av förbundet. Sex mellan man och hustru fyller samma funktion som nattvarden gör mellan Gud och den troende. Vilken vacker tanke. Du vet att i nattvarden så förnyas ju våran relation med Jesus. Genom att säga vårt ja till Jesus, genom att döpas, så blir vi en del av det förbund som Jesus har upprättat med hela mänskligheten. Men sen har vi också fått nattvardet som ett sätt att gång på gång kontinuerligt ta emot försoningen, ta emot vad Jesus har gjort för oss. Timothy Keller menar att det är precis samma funktion som sex har i ett äktenskap. Att där är det tänkt att vi ska komma tillbaka till grunden, komma tillbaka till
till liksom ursprunget, varför vi gav varandra, varför vi lovade varandra trohet från första början. Paulus inser detta och han säger att här ska mannen och kvinnan, mannen och hustrun ge sig till varandra. Mannens enda källa för sin lust ska vara hans hustru. Kvinnans enda källa för hennes lust ska vara hennes man. Och därför så kan det bli så förödande när sex används som ett maktmedel eller när sexlivet liksom försvinner kanske på den enas bekostnad. För det är så lätt att vi börjar söka efter den här källan någon annanstans. Orsaksboken kapitel 5 lyfter båda de här sidorna som jag var inne på i min predikan om sex. Att det är så lätt att vi får utlopp för våra behov i en felaktig källa. Så Paulus menar att här så ska mannen och hustrun ge sig till varandra. Och det är också intressant här, de som tycker att liksom Paulus har en slags kvinnofientlig hållning. Jag tycker att man borde pröva den tanken rejält. För att här så formulerar ju också Paulus en samtyckes tanke redan i Nya Testamentet. I Sverige fick vi äntligen en samtyckeslag 2018, vilket vi ska vara glada över. Men Paulus, han var långt före sin tid. Och det som vi måste förstå också är hur unikt det här är i samtiden. Alltså Paulus likställer man och kvinna på det sexuella området. Alltså det här är helt unikt vad Paulus gör. I antiken så var både slavar, hustrur och barn ägodelar till mannen. Så att när Paulus nu liksom jämställer kvinnans sexualitet med mannens sexualitet och det inte bara är så att kvinnan ska tillfredsställa mannen, som ju tyvärr många män har utnyttjat sin liksom fysiska styrka till och liksom sin ofta civila status, att man är den som sitter på kanske pengarna och egendomarna, så har man många gånger använt kvinnan till att bara tillfredsställa sina behov. Men Paulus säger nej, det får inte vara så. Det ska vara på bådas villkor. Han säger att ni ska inte vara från varandra under en längre tid utan bådas samtycke. Utan ni ska ge er till varandra. Därför är det ganska starkt. Billy Graham, som jag ju nämnde i min predikan om sex, som en som jag tycker har haft lite väl negativ undervisning om det. Han har jag också väldigt stor respekt för. Därför att det kom aldrig någon skandal kring Billy Graham. Och vi kan följa olika ledare, kristna tänkare, och tyvärr så är det nästan, ja, det är i alla fall allt för ofta som man faller väldigt ofta inom något av de här områdena, sex, makt eller pengar. Men Billy Graham tillsammans med sitt kärnteam, de formulerade vissa tankar tillsammans tidigt när de började verkligen ta av i deras tjänster. De började fylla liksom stora tält över hela USA. Så satte de sig ner och sa, var är det som predikanter och evangelister faller? Och de kom fram till en lång lista, de såg att det framträdde en del saker. Man kan läsa om det här, det brukar kallas för The Modesto Manifesto. Alltså Modesto-manifestet. Man skrev det här i staden Modesto i Kalifornien. En sak man kom överens om, det var så här, att vi ska alltid resa hem. Vi ska alltid åka hem. Alltså de här låg ju ute och turnerade över både USA och i förlängningen hela världen. Och hade ett väldigt strikt liksom reseschema. Men de sa att vi ska alltid resa hem när vi kan. Även om det innebär att vi ska resa kanske i ett dygn eller ännu längre för att bara kunna vara hemma en enda kväll för att träffa våran fru och våra barn, så ska vi göra det. De hade förstått någonting, det som Paulus förstod redan när han skrev första Korinthierbrevet. Att om vi är från varandra för länge, om vi lever separata liv, det måste inte handla om att vi är geografiskt ifrån varandra, men vi kanske lever helt olika liv. Vi går om varandra, vi jobbar olika tider, vi har olika hobbies, vi reser på olika resor. Allt det här gör att vi glider ifrån varandra, men hej, som äkta maka så måste vi se till att vi har saker som håller oss samman. Det sexuella gör det definitivt, men vi måste också se till att våra vardag, våra intressen, våra minnen skapas tillsammans, annars så är vi på ett sluttande plan.
Det är lite kul att inte bara tillåter Gud sex inom äktenskapet. Han uppmuntrar det starkt. Vi ska läsa vidare här nu ifrån vers 6, då i första Korinthierbrevet kapitel 7. Och här nu så kommer Paulus in på en aspekt av det här, nämligen att förbli ogift. Och precis som han slog fast i den första versen, där han både säger att det är inte fel att inte röra en kvinna, men det är heller inte fel att gifta sig. Så vänder han sig nu då till dem som inte är gifta. Vi läser ifrån kapitel, eller vers 6. Paulus säger till dem, här har vi det. Detta säger jag som ett råd, inte som en befallning. Lägg märke till att Paulus gör skillnad på vad som är Guds ord, omistliga värden som Gud har planterat, och vad som här nu är ett råd ifrån Paulus. Han gör skillnad på det, och det kanske vi skulle behöva dra lärdom av en del predikanter och så vidare. Vers 7. Helst skulle jag vilja att alla människor var som jag. Ödmjukheten själv. Men var och en har sin gåva från Gud. Den ena på ett sätt, den andra på ett annat sätt. Till de ogifta och till änkorna säger jag, det är bäst för dem om de förblir som jag. Men kan de inte leva avhållsamt ska de gifta sig, för det är bättre att gifta sig än att brinna av begär. Återigen, Paulus, han förstår den sexuella driften. Han förstår att det är behov som många av oss känner. Och har du det, men då är det bättre att låta det få sitt utlopp i en överlåten trohetsrelation. Och återigen så bara säger han det att ingen ska försöka tvinga sig själv att leva avhållsamt, men inte heller ska någon tvinga sig själv att gifta sig. Här påtalar Paulus det faktum att han själv är ogift och lyfter fram det som ett exempel för andra ogifta och änkor att följa. Han menar sig kunna ha ett helhjärtat fokus på det som har med Gud att göra, och han säger att det är något jag uppmuntrar andra till också. I det här så tycker jag vi ska stanna till vid, för det här är någonting som används för att påtala att Paulus, han var aldrig gift. Och att konstatera att han inte var gift när det här brevet skrivs, ja, det är helt korrekt. Men jag tror att Paulus var gift. Och nu kanske du blir irriterad, hur kan du säga det, Simon? Jo, men det som är så här är att det är stor sannolikhet att han har varit gift tidigare. Jag ska förklara varför. 2015 hade jag förmånen att lyssna till den messianska juden Josef Shulam i Jerusalem. Han är en otroligt påläst judisk teolog. Han reser världen över. Han är uppvuxen i Jerusalem och kom ganska tidigt i sitt liv till tro också på Jesus som Messias. Och han använde sitt inflytande till att föra samman den judiska världen med den kristna världen, och också då försöka få sina judiska syskon att se och bekänna Jesus som, alltså Yeshua som Messias. Han talade om just Paulus liv, för det är någonting som han mer än något annat har specialiserat sig på. Han menar att många judar har inga problem med Jesu undervisning, de har problem med Paulus. För Paulus, han utmanar så mycket utav de judiska ritualerna. Han utmanar så mycket av liksom lagarna att det inte är någonting som ska föras över på de hedna kristna. Och därför så har den här Josef Shulam inte minst specialiserat sig på just Paulus. Han menar att det är osannolikt att Paulus aldrig varit gift. Det grekiska ordet här, för att återgå till 1 Korinthierbrevet 7, som används för just ogift, det betyder inte längre gift, eller alltså har varit gift men nu är ogift. Ordet för att aldrig ha varit gift överhuvudtaget, det är samma som jungfru. Han talar till änkorna och de ogifta att förbli som han själv, nämligen inte gifta. Så han antyder att han själv är som en av dem. Alltså någon som har varit gift men inte längre är det, någon som är änka eller änkeman. Ytterligare orsaker till att tro att Paulus var gift är att han var Gamaliels lärjunge, en av de mest framträdande rabbinerna vid den här tiden. Och han var också en del av Sanhedrin, det judiska rådet. Inte helt otroligt så uppnådde han också statusen som en rabbi. Paulus alltså. För att bli det så var man tvungen att vara gift. Josef Shulam menar att för att vara en del av Sanhedrin, som han menar att Paulus var, så var man tvungen att vara gift.
En annat kriterium för att få vara en del av det judiska rådet, det var att man skulle ha ett annat, en annan profession, ett annat yrke. Du kanske känner till det att Paulus var ju också tältmakare, vilket han fick användning för lite senare som missionär, att han vid tider kunde arbeta som tältmakare för att dra in lite pengar och fortsätta missionera. Så även det stämmer in på Paulus. En annan sak, men hur går det här ihop då? Vad har Paulus fru tagit vägen? Är hon hemma eller vad har hänt egentligen? Då kan det vara också en annan sak som kan hjälpa oss lite grann, att judisk lag vid den här tiden sa att om en make var frånvarande utan att hustrun visste var han befann sig i mer än 6 månader, så var hustrun fri att lämna sin make på laglig väg. Paulus, han var frånvarande under mycket längre tid enligt Galaterbrevet efter sin omvändelse. Han blir omvänd i Damaskus, där blir han frälst. Det är lite väl tidigt för många av de andra lärjungarna att acceptera Paulus, för de känner honom som den som har förföljt dem och kan inte riktigt än ta emot honom, och kanske också att Paulus behövde en tid av att förbereda sig. Så det finns ett antal år som vi inte vet särskilt mycket om, men där Paulus var förmodligen ute i den jordanska öknen i området runt staden Petra, där han förberedde sig på något sätt inför den här tjänsten som Gud skulle ge honom. Så att även där då, så att Paulus då skulle bara varit borta ett antal år, det skulle gjort att hans hustru skulle haft laglig rätt att skilja sig från henne utan någon bestraffning. Det är inte heller otänkbart att Paulus hustru i så fall skulle varit ganska negativt inställd mot Paulus nya riktning. Det är inte alls säkert att hon då skulle ha tagit emot, utan hon kanske tvärtom tycker att det inte alls är någon bra väg han har slagit in på, och kanske ser det som en bra möjlighet att skilja sig. Allt det här är ju en indiciekedja, alltså ett sätt att försöka skapa sitt case. Naturligtvis kan ju Paulus tidigare hustru också ha dött, och att Paulus då skulle vara enkeman. Men kanske man kan tycka att en sån handling kanske Paulus borde ha nämnt någonstans i sina brev. Men i alla fall en liten avstickare där just om huruvida Paulus var gift eller inte. Och det finns nog ganska goda anledningar till att tänka sig att han har varit det. Det var del 2, och i nästa del ska vi fortsätta, och Paulus går vidare här med att bland annat prata om skilsmässa, hur man ska tänka till kring att vara gift med någon som inte tror. Så det och lite annat kommer vi ta i nästa del, så kolla gärna in det.